Kammaren debatterar då svaret från statsrådet Annika Strandhäll, Socialdemokraterna, på interpellation 244 av Arin Karapet, Moderaterna, påtryckningar mot Försäkringskassan. Interpellation 246 av Maria Malmer Stenegard, Moderaterna, påtryckningar mot Försäkringskassan. Interpellation 247 av Åsa Konrads, Moderaterna, påtryckningar mot Försäkringskassan. Interpellation 248 av Mattias Karlsson i Luleå, Moderaterna, påtryckningar mot Försäkringskassan. Och interpellation 251 av Lars Pyss, Moderaterna, påtryckningar mot Försäkringskassan. Och då märker kammaren att i den här debatten så har interpellation 249 av Ann-Sofie Alm, Moderaterna, återtagits i ett sent skede. Därför finns den inte med som en av interpellationerna i denna debatt. Och med detta, ordet går då till statsrådet Annika Strandhäll. Varsågod. Fru talman, Arin Karapet har frågat mig hur jag kan vara säker på att det inte har förekommit några påtryckningar samtidigt som jag inte har kännedom om några kontakter förekommit överhuvudtaget i frågan. Maria Malmö Stenegård har frågat mig hur jag avser säkerställa att regeringskansliet efterlever grundlagens regler om offentlighetsprincip och utlämnande av handlingar. Åsa Konrads har frågat mig om jag tänker omvärdera mitt tidigare ställningstagande om att media inte får tillgång till vissa offentliga handlingar. Mattias Karlsson i Luleå har frågat mig hur jag avser att garantera meddelarfriheten och yttrandefriheten för Försäkringskassans medarbetare. Ann-Sofie Alm har frågat mig vilken bedömning jag gör av konsekvenserna för framtida relationer mellan Försäkringskassan och regeringskansliet vad gäller Försäkringskassans utlämnande av handlingar och mötesanteckningar och vilken tolkning jag gör av uttrycket allvarliga konsekvenser. Ann-Sofie Alm har också frågat mig hur jag avser säkerställa att Försäkringskassan lämnar ut handlingar i enlighet med offentlighetsprincipen. Lars Pyss har frågat mig hur jag avser att säkerställa att Socialdepartementet och Försäkringskassan lämnar ut handlingar i enlighet med offentlighetsprincipen. Offentlighetsprincipen är en grundläggande princip för vårt statsskick. Den ger allmänheten och massmedierna rätt till insyn i statens, kommunernas och landstingens verksamhet. Försäkringskassan ska, precis som alla andra myndigheter, följa offentlighetsprincipen. Jag har självklart inga synpunkter på vilka uppgifter som Försäkringskassan lämnar ut till media. Jag har självklart inte heller några synpunkter på att enskilda tjänstemän använder sin grundlagsskyddade meddelarfrihet. Socialdepartementet har självfallet inte utövat påtryckningar för att försöka påverka vilka handlingar som Försäkringskassan beslutar om att lämna ut. Den händelse som nu hänvisas till har sin utgångspunkt i att en tjänsteman på Socialdepartementet kontaktade Försäkringskassans tillförordnade generaldirektör för att fråga vad det var för minnesanteckningar som myndigheten lämnat ut. Frågan ställdes mot bakgrund av att Socialdepartementet inte hade några sådana minnesanteckningar från möten mellan Socialdepartementet och Försäkringskassan. I detta samtal var tjänstemannen tydlig med att departementet inte hade några synpunkter på vilka handlingar som Försäkringskassan lämnar ut. Anställda i regeringskansliet är väl medvetna om grundlagens regler om offentlighetsprincipen och utlämnande av handlingar. Det är grundläggande för alla som arbetar i regeringskansliet att offentlighetsprincipen efterlevs. På motsvarande sätt är jag övertygad om att Försäkringskassan säkerställer att offentlighetsprincipen värnas och efterlevs av alla anställda i Försäkringskassan. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet först till Arin Karapet, Moderaterna. Varsågod. Ja, just det. Svaret tas av David Josefsson, Moderaterna. Det ser jag. Varsågod, David Josefsson, Moderaterna. Tack så mycket, fru talman, och tack för svaret från statsrådet. Jag är som sagt här istället för Arin Karapet som tyvärr har fått förhinder ikväll. Den här interpellationsdebatten handlar ju i huvudsak inte om det som hände innan Ann-Marie Begler fick lämna som generaldirektör för Försäkringskassan, utan vad som hände efteråt. Man brukar säga att en kris sällan uppstår i själva händelsen, utan minst lika mycket i hanteringen efteråt. Och jag skulle vilja säga att det här är kanske ett skolboksexempel på det. KU:s granskning som kom för någon vecka sedan konstaterar att regeringen måste kunna omplacera myndighetschefer om man anser att chefskapet inte utövas på ett tillräckligt bra sätt. Men också att regeringen måste förhålla sig till lagen om offentlig anställning. Det som diskuterades i den tidigare debatten idag. Och det är det sistnämnda som flera medier har försökt att granska och som också blivit ämnet för den här interpellationsdebatten, fru talman.
Media begärde bland annat ut ett antal handlingar från Försäkringskassan för att kunna se vilken dialog som har förts mellan departementet och generaldirektören kring chefskapet i den process som slutligen landade i att Ann-Marie Begler fick sluta som generaldirektör. Och efter att handlingar från möten mellan Annika Strandhälls statssekreterare och Ann-Marie Begler lämnas ut till TV4 skickades ett mejl den 21 maj 2018 från den tillförordnade generaldirektören Maria Hemström Hemmingsson. Mejlet gick till 5 högt uppsatta chefer på Försäkringskassan. Och där beskrev Hemström att hon, citat, haft upprörda samtal från departementet, slutcitat, där man varnat för allvarliga konsekvenser och mötesanteckningar lämnades ut till journalister och eller allmänhet. Och detta rapporterades av Dagens Nyheter den 15 april i år. Då intervjuade DN också Annika Strandhäll som först uppgav att hon inte hade någon kännedom om detta för att sedan säga att några sådana signaler inte har förekommit. Och frågan blir ju då, fru talman, hur kan statsrådet vara säker på att inte skett några påtryckningar och samtidigt vara säker eller ha någon kännedom om vilka kontakter som har förekommit? Och i sitt svar säger nu statsrådet att Socialdepartementet endast frågade Försäkringskassan vilka handlingar som har lämnats ut. Och att man själv inte har några minnesanteckningar, men att man var tydlig med att man inte hade några synpunkter på vilka handlingar som Försäkringskassan har lämnat ut. Och jag vet tyvärr inte om jag blir klokare av det svaret, fru talman. För följdfrågan blir ju då, hur kan ett samtal där man är tydlig med att man inte har några synpunkter vidare förmedlas av en generaldirektör till 5 högre tjänstemän så som att departementet varnar för allvarliga konsekvenser om handlingarna lämnas ut i framtiden? Tack så mycket. Tack för det. Då går ordet härnäst till interpellanten Maria Malmer Stenegard, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman och tack statsrådet för svaret. Idag behandlas en rad interpellationer gällande socialförsäkringsminister Annika Strandhälls hantering av Försäkringskassan och dess tidigare generaldirektör Ann-Marie Begler. Interpellationerna handlar om vad som egentligen hände när Ann-Marie Begler plötsligt förflyttades och om processen kring den förflyttningen där en rad frågetecken har uppkommit. Många av de frågetecknen kvarstår att räta ut. Ett sådant frågetecken rör det mejl som skickades till den tillförordnade generaldirektören för Försäkringskassan till 5 högt uppsatta tjänstemän på myndigheten på kvällen den 21 maj. Anledningen var att handlingar som gällde möten mellan Annika Strandhälls statssekreterare och den tidigare generaldirektören Ann-Marie Begler lämnats ut till TV4 efter sedvanlig sekretessprövning av rättschefen på Försäkringskassan. Detta föll, enligt den tillförordnade generaldirektörens mejl till de här tjänstemännen, inte i god jord hos regeringen. Jag har haft upprörda samtal från departementet med anledning av att vi lämnat ut det här, skrev hon i mejlet. De påpekar visserligen att vi naturligtvis får göra som vi vill, men att det kommer att få allvarliga konsekvenser för våra dialoger och den information de är beredda att dela med oss. I mejlet så meddelade generaldirektören att hon därmed ändrar rutinerna och själv skulle avgöra om handlingar skulle lämnas ut i framtiden. Det här, fru talman, är bakgrunden till min interpellation och jag har frågat Annika Strandhäll hur hon avser att säkerställa att regeringskansliet efterlever grundlagens regler om offentlighetsprincip om utlämnande av allmänna handlingar. Och döm då min förvåning, fru talman, när det verkar som att socialförsäkringsministern inte tycker att det finns några problem överhuvudtaget. Annika Strandhälls fokus i svaret till mig är nämligen ett helt annat. Hon menar att Socialdepartementet kontaktade Försäkringskassans tillförordnade generaldirektör för att fråga vilka minnesanteckningar som lämnats ut, eftersom Socialdepartementet inte har några sådana minnesanteckningar. Och låt mig bara bena ut det här eftersom det inte är helt enkelt att följa resonemanget i de här händelserna. Men om jag förstår det rätt, vi har alltså en tillförordnad generaldirektör som är så orolig att hon mejlar sina högst uppsatta tjänstemän sent på kvällen och anmäler att hon omedelbart ändrar rutin gällande utlämnande av allmänna handlingar. Anledningen till detta är att hon, som hon själv uttrycker det, fått upprörda samtal från Socialdepartementet gällande handlingar som hennes myndighet lämnat ut med stöd av våra grundlagar. Vilken är då reaktionen från socialförsäkringsministern? Jo, hon säger att Socialdepartementet självfallet inte utövat några påtryckningar. Jag tycker inte alls
att det känns särskilt självfallet, fru talman. Så jag ställer de här frågorna. Vad föranledde den tillförordnade generaldirektörens mejl och ändrade rutiner sent på kvällen? Och vad betyder egentligen orden allvarliga konsekvenser? Tack. Tack för det. Då går ordet till nästa interpellant, Åsa Konrads, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och tack ministern för svaret. Jag har skrivit en interpellation, precis som många av mina kollegor här, till Annika Strandhäll med anledning av den senaste tidens mediala granskning och uttalanden som har kommit med anledning av den tidigare generaldirektören Ann-Marie Beglers förflyttning från Försäkringskassan. En granskning som avslöjar en del brister eftersom alla fakta inte ligger på bordet och åsikterna går isär om vad som egentligen har hänt och vilka dokument som finns att tillgå. Min interpellation handlar om offentlighetsprincipen och demokrati. Två saker som ligger mig väldigt varmt om hjärtat och som dessutom är ytterst viktiga för en fri och transparent demokrati. En erkänt, duktig och kompetent chef som har löst de arbetsuppgifter som hon har fått med bra resultat har fått lämna sin tjänst mot sin vilja. Anledningen till varför påstås vara samarbetssvårigheter. Något som statsrådet hävdar ska ha påtalats för generaldirektören vid upprepade tillfällen, men dokumentationen saknas på sina håll. Ministern har uttalat sig om att hon har ett stort förtroende för Begler och att hon därför erbjöd henne möjligheten att vara generaldirektör, men nu inom regeringskansliet. Jag tycker det är lite konstigt att det förtroendet inte fanns när det kom till just Försäkringskassan. Utan den saknade dokumentationen, om det påstådda samarbetssvårigheterna, blir Strandhälls argumentation minst sagt ologisk och lite inkonsekvent. Fru talman, oavsett misstroendeomröstning eller KU-granskning så är statsrådet fortfarande statsråd. Och eftersom det fortfarande finns en del frågetecken runt hanteringen om den tidigare generaldirektörens förflyttning från Försäkringskassan fortsätter debatten här och nu. Det är vare sig konstigt eller anmärkningsvärt, som vi har hört från tidigare talare här, att vi gör detta. Det är demokrati och en rättighet som vi folkvalda riksdagsledamöter har. Hade en opposition inte gjort detta så hade det varit både anmärkningsvärt och odemokratiskt. Och så vill vi väl faktiskt inte ha det. Åsikterna och diskussionerna om samarbetsklimatet mellan regeringen, generaldirektör eller generaldirektörer borde ha funnits nedskrivna i minnesanteckningar, men dessa lyser med sin frånvaro. Jag ställde en fråga till statsrådet Russ runt just granskningen och den dokumentation som är gjord utav media. Det har nämligen framkommit att ministern gjort påtryckningar på nuvarande generaldirektör och tjänstemän på Försäkringskassan om att inte lämna ut minnesanteckningar. Den svenska offentlighetsprincipen är en viktig hörnsten för demokratin. En princip som tjänat Sverige väl under lång tid och som förhoppningsvis ska tjäna demokratin väl många år framöver. Det är därför väldigt allvarligt när det framkommer att en sittande minister försöker undanhålla inte bara folkvalda politiker utan även den granskande journalistkåren möjlighet att granska ministerns tjänstutövning. Av både denna debatten och den tidigare här i kammaren är det tydligt att ministern väger sina ord på guldvåg och att hon inte bemöter den kritik eller svarar på de frågor som finns kring avyttringen av tidigare generaldirektören på Försäkringskassan. Fru talman, frågan återstår. Kan statsrådet garantera att journalister har fri tillgång till offentligt material från Försäkringskassan i ärendet om Ann-Marie Beglers samarbetsproblem? Tack. Tack för det. Då går ordet härnäst till Mattias Karlsson i Luleå, Moderaterna, också interpellant. Varsågod. Fru talman, min interpellation handlar ju om hur statsrådet avser att arbeta för att garantera meddelarfriheten och yttrandefriheten för Försäkringskassans medarbetare efter den mediebild som har beskrivit att de skulle känna sig tystade.
I efterdyning av att medierna uppmärksammade turerna kring förflyttningen av Försäkringskassans tidigare generaldirektör Ann-Marie Begler har det också framkommit uppgifter om att tillförordnad generaldirektör vid Försäkringskassan därefter skulle ha blivit varnad, som vi hört tidigare, om allvarliga konsekvenser om Försäkringskassan i framtiden lämnar ut handlingar och mötesanteckningar som journalister begär ut. När handlingarna på begäran av TV4 och andra medier lämnades ut så valde någon vid Socialdepartementet att ringa upp till förordnad generaldirektör vid Försäkringskassan. Vad som verkligen sades vid det samtalet har det nog inte gått att få någon riktig klarhet omkring. Vad vi däremot vet är ju att samtalet till viss del finns beskrivet i det mejl som den tillförordnade generaldirektören den 21 maj 2018 på kvällen skickade och som interpellanter har beskrivit. Där hon säger att upprörda samtal hade kommit från Socialdepartementet med anledning av det material som hade blivit offentliggjort. Hot hade framförts som allvarliga konsekvenser för att dialogen mellan regeringskansliet och Försäkringskassan. Tillförordnad generaldirektören tänkte hädanefter själv bestämma vad som lämnades ut och inte. I Dagens Nyheter försökte hon dock spela ner betydelsen av departementets synpunkter. Det var inte, som hon uttryckte det, myndighetsstyrning på något negativt sätt. Men enligt Expressen fick hennes kommunikationsdirektör som hanterade TV4s begäran sluta några månader senare. När då statsrådet Strandhäll får frågan om departementets försök att tysta Försäkringskassan så säger hon dels att hon i det här fallet inte har någon kännedom om de påtryckningar som regeringskansliet ska ha utövat. Samtidigt så kan hon dock mena sig veta att några sådana signaler inte kommit härifrån. Statsrådet vet alltså ingenting om försöken att mörka uppgifterna om skälen till att sparkandet av Begler, men vet dock att det inte har inträffat. För mig tyder de här två påståenden att de inte är samspelta. Det kan inte stämma. Var statsrådet någonsin i kontakt med den tillförordnade generaldirektören för att efterhöra hur hon hade upplevt samtalet med tjänstemannen från departementet? Fru talman! Oavsett vad som är sagt eller gjort eller vad som är sant eller inte sant så har det nu spridits en bild i media över att departementet har försökt påverka myndigheten att inte lämna ut material. Och då är det enligt mig, min mening, så att statsrådet måste vara tydlig med att det står myndigheten fritt att lämna ut icke-sekretessbelagd material om så begärts. Det är inte någon som kräver någon slags godkännande stämpel från varken statsråd eller tjänsteman på ett departement för att behöva lämna ut det här. I Sverige gäller ju offentlighetsprincipen och myndighetsanställda har dessutom rätt att anonymt ge material till journalister, exempelvis visselblåsare. Det ska ju inte råda några tvivel om att offentlighetsprincipen alltfort gäller i Sverige. Och då vill jag fråga statsrådet, med anledning av att det har spridits en sån mediebild att de har försökt tysta myndigheten, finns inte anledning för statsrådet att tydliggöra det här gentemot myndigheten som hon ansvarar för? Tack. Då går ordet till ännu en interpellant, Lars Pyss, Moderaterna. Varsågod. Och jag får anmäla att Jan Eriksson, Moderaterna, och Ida Karkiainen, Socialdemokraterna, också anmält sig till debatten. Varsågod. Jan Eriksson stryker sig. Lars Pyss, varsågod. Tack, fru talman. Vi står här idag precis en vecka efter att KU har prickat statsrådet Strandhäll. KUs granskning pekar bland annat på den uppenbara bristen på dokumentation av vad som skett på Socialdepartementet. I det här sammanhanget tycker jag inte det är så konstigt att det råder ett tvivel angående statsrådets syn på vad som är rätt och fel. Så gäller frågan om eventuella påtryckningar från Socialdepartementet för att inte lämna ut handlingar till media, så finns det onekligen skäl till skepticism. I DN från april refererade de till en konversation mellan tidningen och statsrådet. Hon anser sig där vara helt oinvigd i historien. Hon har tydligen inte en aning om att det skulle ha skett några påtryckningar om att inte lämna ut några handlingar.
På samma gång vill hon vara tydlig med att några sådana signaler inte skulle ha kommit från Socialdepartementet. Det är just här jag ser ett av problemen med statsrådets förhållningssätt till vad som är rätt och fel. Hur kan man både vara helt ovetande om vad som skett och på samma gång vara helt övertygad om att några felaktigheter inte har begåtts? När jag så hör svaret på min fråga här idag är det tydligt att statsrådet Strandhäll inte avser genomföra några som helst åtgärder för att säkerställa att inte det här återupprepas, trots uppenbara brister i trovärdigheten. Inga-Britt Ahlenius, tidigare bland annat riksrevisor, konstaterade så sent som i fredags att det mest anmärkningsvärda är att det, i alla fall för oss utomstående, helt saknas dokumentation från departementets sida. Hur man kan välja att flytta en generaldirektör från en myndighet till en annan utan att ens föra minnesanteckningar för att kunna styrka vad som faktiskt har hänt. Framförallt när man ena stunden hävdar att man har förtroende för Begler till att i nästa stund hävda att man saknar förtroende för henne men på samma gång vara beredd att utnämna henne till ny generaldirektör för Pensionsmyndigheten. Vad är det för signal man vill skicka till medborgarna med den utnämningen? Så för att summera det hela, min första fråga kvarstår. Hur avser statsrådet säkerställa att Socialdepartementet och Försäkringskassan lämnar ut handlingar enligt offentlighetsprincipen? Vidare undrar jag också hur statsrådet avser säkerställa att det faktiskt finns dokumentation som överhuvudtaget beskriver bevekelsegrunderna som finns när beslut fattas. Tack. Tack för det. Då går ordet härnäst till Ida Karkiainen, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Vi är nog alla ense i den här kammaren om att offentlighetsprincipen är en av våra finaste principer vi har i Sverige och som vi behöver vårda. Det innebär ju inte att vem som helst har rätt att ta del av internt arbetsmaterial som är upprättat hos myndigheter. Detta finns reglerat i tryckfrihetsförordningen och i offentlighetsprincipen. Arbetsmaterial utgör inte handlingar som medborgare enligt vår offentlighetsprincip har rätt att ta del av automatiskt. Vi behöver värna offentlighetsprincipen, men då gäller det också att vi talar sanning om vad offentlighetsprincipen faktiskt innebär. Här försöker Moderaterna tänja på gränserna för vad vår offentlighetsprincip faktiskt innebär. Och även i denna fråga så kommer konstitutionsutskottet att pröva den i rimlig ordning för att bringa klarhet i frågan. Från vår sida så tycker vi inte att det här, eller så tycker vi att det här tyder på inte någonting annat än ren desperation och ren och skär populism från Moderaternas sida. Och Moderaternas regeringsduglighet verkar vara ett minne blott. Ni gjorde ett förhastat beslut när ni väckte misstroende mot statsrådet Strandhäll och nu försöker ni rädda ert ansikte. Det här duger inte. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till statsrådet Annika Strandhäll. Varsågod. Ja, tack fru talman. Ja, självklart är det så att offentlighetsprincipen, precis som jag säger i mitt svar, det är en grundläggande del utav vårt statsskick i Sverige. Just därför så ska vi också ha lite ordning och reda och värna den. För mig som ansvarigt statsråd på Socialdepartementet så är det fullständigt självklart att de tjänstemän som arbetar där, liksom de myndigheter jag ansvarar för, följer gällande svensk lagstiftning. Något annat är ju fullständigt otänkbart. Därmed också ganska självklara svaret från min sida att det självfallet inte hade förevarit några påtryckningar. När jag dessutom djupare går in i den här frågan så kan jag konstatera att det handlar om samtal mellan myndigheten och departementet. Det handlar om samtal mellan, ganska vanligt samtal mellan i det här fallet den aktuella tjänstemannen och generaldirektören. En kontakt som sker kontinuerligt. Och det handlade just om, vad är det för typ av minnesanteckningar som har lämnats ut med Socialdepartementets logotyp på, i och med att vi själva inte hade upprättat några sådana. Och det visar sig då att det handlar just om att det var en enskild tjänsteman på Försäkringskassan som i Socialdepartementets dagordning hade gjort egna noteringar. Det här skapar naturligtvis en stor förvirring
när detta lämnades ut både på Socialdepartementet och bland de journalister som begärde ut handlingarna. I grund och botten så är det självklart att det måste råda transparens. Och det var heller inga konstigheter från vår ansvariga tjänsteman i det här fallet. När vi gick djupare i den här frågan, hon var också väldigt tydlig med att hon hade inte någon som helst minnesbild av att detta var ett upprört samtal, utan tvärtom ett samtal som inte var annorlunda än andra. Hon var också, precis som dessutom återges, väldigt tydlig med, för att det är självklart, att man inte har några synpunkter på vilka handlingar som lämnas ut från Försäkringskassans sida. Det måste de pröva, naturligtvis. Vad sedan den tillförordnade generaldirektören formulerar i sitt mejl, ja, det kan jag naturligtvis inte stå och överpröva eller ha tankar om, utan det måste ju den ansvariga tillförordnade generaldirektören i det här fallet själv svara på. Vilket hon också har gjort och som faktiskt återgavs här precis just nu i talarstolen. Så att jag stannar detta och välkomnar i det här fallet verkligen en KU-granskning av den här frågan. Tack. Tack för det. Då går ordet härnäst till David Josefsson, Moderaterna. Tack fru talman och tack ministern. I tidigare nämnda intervju med DN så uppgav statsrådet att hon först inte haft kännedom om kontakter och sedan att inga signaler har skickats. Och jag blir fortfarande inte riktigt klok, även om man så att säga, kan säga att det får generaldirektören själv redogöra för. Men hur kan en generaldirektör misstolka ett sådant budskap så att det istället får betydelsen att det kan ge allvarliga konsekvenser om handlingarna lämnas ut? Om man läser i DN-artikeln så står det att samma dag som mejlet skickades hade Försäkringskassan enligt DN ett ledningsgruppsmöte där man diskuterar behovet av förtroendefullt informationsutbyte med Socialdepartementet. Och efter samtalet med departement ändrade generaldirektören rutinerna. Efter samtalet med departementet ändrades rutinerna för Försäkringskassan och den tillförordnade generaldirektören skulle själv avgöra vilka handlingar som ska lämnas ut. Och därför undrar jag, fru talman, kan det vara så att departementet påpekat att man formellt inte kan ha några synpunkter på vilka dokument som lämnas ut, men att man har önskat att handlingar som har lämnats ut istället skulle benämnas som arbetsmaterial och då inte skulle lämnas ut? Det vill säga, har man i praktiken haft åsikter fast man har formulerat på ett annat sätt som gör att det blir kosmetiskt snyggare men i praktiken lika allvarligt? Tack för talman. Tack för det. Då går ordet till Maria Malmö Stenegard, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman och tack statsrådet för svaret igen. Jag förstår att det blir en väldigt lång eftermiddag och kväll här för statsrådet. Först så skulle jag vilja vända mig till det som Ida Karkiainen sa här tidigare i ett inlägg där hon beskyllde oss moderater för desperation och populism. Men det egentligen handlar om, det är ju ett oppositionsarbete. Och precis som mina kollegor tidigare har sagt, så är det vår skyldighet att faktiskt bedriva det. Och även vi ser ju fram emot en KU-granskning. Men det gör ju inte att inte den granskning som vi som enskilda ledamöter har möjlighet att genomföra ändå inte ska göras. Och vidare så sa Ida Karkiainen att man därav kan ifrågasätta Moderaternas regeringsduglighet. Men det är faktiskt inte den som det här handlar om, utan det handlar ju om just Socialdemokraternas regeringsduglighet. Så vi bör väl ändå hålla oss till ämnet. Jag tackar för förtydligandet här från ministern om varför det var så att vissa av de här sex dokumenten som tidigare lämnats ut till DN och TV4 var skrivna på regeringskansliets brevpapper. För det kan man ju verkligen ställa sig lite frågande till, men det har alltså statsrådet svarat på här. Men det faktum att det inte finns några handlingar hos Socialdepartementet är ju också väldigt anmärkningsvärt i sig. För sen de här interpellationerna lämnades in så har konstitutionsutskottet, som tidigare nämnts här, riktat allvarlig kritik mot Annika Strandhäll på flera punkter med anledning av entledigandet av Ann-Marie Begler. Och en av de punkterna rör ju just bristande dokumentation. Och då skriver konstitutionsutskottet att vidare kan utskottet konstatera att någon dokumentation kring förflyttningen inte har gått att uppbringa.
i samband med övervägandena om det finns tillräckligt starka skäl att skilja en myndighetschef från dennes anställning bör enligt utskottet även beaktas vilken dokumentation som kan behövas av dialogen då med myndighetschefen. Och statsrådet bär ansvaret för de bristerna, konstaterar KU. Fru talman, efter att den tillförordnade generaldirektören hastigt då ändrat rutinerna för utlämnande av handlingar hos Försäkringskassan så har det ju också fått konsekvenser för vilka rättsliga bedömningar man har gjort på myndigheterna just när det gäller utlämnande av allmänna handlingar. För DN har sen efter det då begärt ut mötesanteckningar och protokoll från Försäkringskassan för alla möten mellan den tillförordnade generaldirektören och regeringskansliet men fått nej. Försäkringskassan har nu då valt att lämna ut kallelser men inga protokoll. Och när liknande begäran gjordes innan det här berömda mejlet så var alltså den rättsliga bedömningen en annan. Och av det så har jag svårt att dra någon annan slutsats än att det samtal som man har då gjort från Socialdepartementet till den tillförordnade generaldirektören faktiskt har inneburit påtryckningar. Och jag menar, som Mattias Karlsson sa här tidigare, att det borde ju rimligtvis föranleda någon form av självkritik från statsrådet. Tack. Tack för det. Och Åsa Konrads strök sig, så då går ordet till Mattias Karlsson i Luleå. Varsågod. Tack så mycket, fru ordförande, talman. När statsrådet hör och ser vad som den tillförordnade generaldirektören på Försäkringskassan skrev i sitt mejl till sina medarbetare, fanns det ingen anledning då att ta kontakt med henne och fråga vad är det som har gjort att du har uppfattat samtalet på det här sättet så att du är tvungen att till dina närmaste medarbetare skriva att det har framförts hot om allvarliga konsekvenser eller att det skulle få konsekvenser i relationen med departementet. Antingen du som socialminister eller din efterträdare, har ni varit i kontakt med den tillförordnade myndighetschefen och sagt att det här är det så att du uppfattar det här på det här sättet? Eller är det så att du har vridit i sanningen för att tydliggöra någonting gentemot dina medarbetare? Och vad får det också för konsekvenser för den tillförordnade myndighetschefens anställning på myndigheten ifall man driver det här så långt? Jag menar, något ansvar har väl ändå departementet och departementschefen för att myndighetscheferna ska uttrycka sig på ett bra sätt och också kunna... Annars att det kan få konsekvenser om man inte följer de lagar och föreskrifter som finns. Tack. Tack för det. Och då går ordet till Lars Pyss, Moderaterna. Jag påminner samtidigt samtliga om att vi talar via talmannen. Tack, fru talman. Efter att ha lyssnat på debatten här ikväll så blir jag lite bekymrad. 172 av riksdagens 349 ledamöter saknar förtroende för statsrådet Strandhäll. Det är rafflande nära hälften av riksdagens ledamöter. Då vore i alla fall jag intresserad av att försöka återskapa någon form av förtroende bland dessa 172. Det är uppenbart att vi inte delar synen på vilken politik vi ska ha. Och det är inte därför vi står här eller idag. Det handlar ju istället om hur statsrådet har utövat sitt ämbete i förhållande till svensk lagstiftning. Det svar jag hör från statsrådet beskriver bara hur det ser ut just idag. Tyvärr är det ju det som är problemet. Vi känner oss inte trygga med hur det ser ut idag. Vi tycker inte att den rådande hanteringen skapar det förtroende som vi anser att Socialdepartementet bör kunna ha. Att det finns tvivel hos allmänheten runt hur hantering av medias frågor om Beglers har skötts är inte så konstigt med tanke på den senaste tidens rubriker. Vore det inte i det sammanhanget angeläget att för allmänheten och riksdagen visa att man tar kritiken på allvar och visa upp hur inte samma historia upprepas i framtiden? Så min fråga, fru talman, ser inte statsrådet ett problem i att allmänheten saknar förtroende för Socialdepartementet och borde det inte vara angeläget att återupprätta det förtroendet? Tack. Tack för det. Då går ordet för ett sista inlägg till Ida Karkiainen, Socialdemokraterna.
Tack, fru talman. Maria Malmö Stenegard hänvisar till KU:s granskning och vårt ställningstagande. Och jag vill bara erinra ledamöterna här inne i kammaren att kraven på dokumentation kring ett sånt här förfarande har inte kunnat upprättas heller när det gäller alliansregeringens dåvarande förflyttning av Bosse Bylund exempelvis. Och det är viktigt att vi är överens om hur vi hanterar förflyttningsinstrumentet. Nu är inte det den här interpellationsdebatten handlar om, men eftersom att kraven på dokumentation kom upp så vill jag erinra om att det finns inga sådana krav på att man ska dokumentera hur en förflyttning ska ske. Men om man kan misstänka att det kan vara till hjälp för en eventuell granskning eller att det kommer att bli en diskussion eller att det finns meningsskiljaktigheter, då kan det vara bra att dokumentera, men det finns inget sådant krav. Och det är viktigt att vi känner till. Vi vet inte heller om vi vill ställa sådana krav på en regering att vid varje förflyttning av en generaldirektör faktiskt skriva ner och teckna ner varför, på vilka grunder. Det ingår inte i förflyttningsinstrumentet. Och det hoppas jag att oavsett vilken regering som styr att vi kan vara överens om förflyttningsinstrumentets grundläggande principer. För det är viktigt för vår demokrati. Tack, fru talman. Tack för det. Och då går ordet till statsrådet Annika Strandhäll. Varsågod. Ja, tack fru talman för detta. Jag har å min sida försökt vara väldigt tydlig med den situation som nu interpellanterna lyfter upp. Genom att tydligt och klart ge en bakgrund kring det samtal som uppenbarligen fördes. I vilken kontext det fördes och varför frågan restes. Min utgångspunkt fortfarande, precis som jag också framförde direkt efter när jag fick frågor om detta, är att det är självklart så att vi i regeringskansliet värnar offentlighetsprincipen och följer gällande svensk lagstiftning. Det finns inget annat i de uppgifter som finns på bordet idag som pekar i någon annan riktning. Därför så välkomnar jag, som jag också har sagt, en KU-granskning av den här frågan. Det är också otroligt viktigt att understryka det som Ida Karkiainen säger. Att när det gällde dokumentationen kring de förändrade arbetsuppgifterna för Ann-Marie Begler så har vi hanterat den dokumentationen ungefär som man har hanterat dokumentation vid förflyttningar och generaldirektörer tidigare. Är det så däremot att mot bakgrund av den granskning som KU nu har gjort, att vi bör göra andra ställningstaganden ifrån regeringskansliets sida inför framtiden, så ska vi naturligtvis göra de övervägandena. Jag har också varit tydlig i det att vi tar naturligtvis till oss utav den kritik som KU riktar i den här frågan. Jag tror att det också är viktigt i grund och botten att konstatera det, för att det fördes fram i debatten här nu diskussioner om allmänhetens förtroende för Socialdepartementet. Ja, vi har då sedan en vecka tillbaks en klar KU-granskning som bland annat Moderaterna inte hade för avsikt att invänta, utan man väckte ett misstroende i riksdagen innan man hade de korten på bordet. Som väldigt klart och tydligt pekar på att ja, det finns vissa brister. Bland annat de som jag precis uppgav nu när det gällde dokumentation och kommunikation. Det finns inget i den KU-granskning som nu är gjord som till exempel pekar på att det skulle ha förts fram osanna uppgifter till KU. Det klargjordes i den tidigare interpellationen. Så jag tycker också att det är viktigt när vi ändå befinner oss där vi befinner oss, att vi också är varsamma med debatten och orden och hur vi uttrycker oss. Vi har naturligtvis inga andra ambitioner från Socialdepartementets eller min sida som ansvarigt statsråd än att vara fullständigt transparenta och följa gällande svensk lagstiftning. Det är fullständigt självklart. Och därför så har jag också uttryckt detta väldigt tydligt i de kontakter som jag har haft med massmedia. Tack. Tack. Då går ordet för ett sista inlägg i den här interpellationsdebatten till David Josefsson, Moderaterna. Varsågod.
Tack, fru talman, och tack statsrådet för svaret. Att tjänstemän på ett departement förhör sig hos en myndighetschef om vilka dokument som lämnats ut till media är väl i sig att bege sig ut på ett sluttande plan. Offentlighetsprincipen är stark i Sverige, som bland annat ledamoten Ida Karkiainen lyfte, och kommer till uttryck på en rad olika sätt i den svenska myndighetsförvaltningen. Exempelvis rätten att ta del av allmänna handlingar, men också yttrandefriheten och meddelarfriheten, och där är också efterforskande förbudet. Men när tjänstemän från regeringen hör av sig till en myndighetschef för att försäkra vederbörande om att man inte har några som helst synpunkter om vilka handlingar som lämnas ut, och generaldirektören uppfattar det som att det kan ge allvarliga konsekvenser att lämna ut handlingarna, då är det något som inte stämmer. Och jag vet inte, fru talman, men det illustrerar kanske ännu mer riskerna med att regeringstjänstemän kontaktar myndigheter med frågor kring hur offentlighetsprincipen har utövats. Jag hade hoppats på ett klargörande från ministern kring vad man visste eller inte visste kring kontakterna mellan departement och myndigheter i maj, eller myndigheten i maj förra året. Jag måste säga att jag tyvärr inte har fått jättemånga av de frågetecknen uträtade. Snarare tycker jag att det finns fler frågetecken kring vad som egentligen sades i det här samtalet mellan tjänstemannen på Socialdepartementet och generaldirektören. Men vi kommer inte längre i den här debatten, och jag tackar därför för de svar vi har fått och för en bra debatt. Tack så mycket. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till Maria Malmö Stenegard, Moderaterna. Tack, fru talman, och tack statsrådet för svaret. Ja, inledningsvis så kan vi ju ändå konstatera att det var ett enigt KU som konstaterade att det brast i dokumentationen. Sen om det har varit fallet med andra regeringar av andra färger tidigare spelar ju egentligen ingen roll. Vi måste ju ändå ha en högre ambitionsnivå än att bara stå och peka finger på varandra. Det här handlar om fundamentala delar av vårt demokratiska system. Offentlighetsprincipen, som skyddas av grundlagen, syftar ytterst till att ge möjlighet för medborgarna att granska makten. Utlämnandet kan få allvarliga konsekvenser. Det ska ha varit upprörda samtal, och omedelbart därefter har generaldirektören ändrat rutinerna för utlämnande av allmänna handlingar från myndigheten. Det här är uppgifter som har framkommit i media hittills, och vi har inte blivit mycket klokare kring vad som har försigkommit i övrigt i den här debatten, men det återstår väl att se. De uppgifter som har framkommit är i alla fall synnerligen allvarliga, fru talman. När makten försöker begränsa insynen som grundlagen är satt att garantera, då är vi inne på en mycket farlig väg. Och när sånt här framkommer, då förväntar man ju sig att ansvarig politiker, i det här fallet socialförsäkringsministern, ska ta uppgifterna på allra största allvar och göra allt i sin makt för att säkerställa att det inte händer igen, och för att säkerställa att respekten för grundlagarna är total hos medarbetarna på departementet. Men när så inte sker, när uppgifterna inte tas på allvar av ansvarigt statsråd, utan snarare tonas ner och förklaras bort, ja, då kan det faktiskt få allvarliga konsekvenser. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet härnäst till Mattias Karlsson i Luleå för ett avslutande inlägg, då Åsa Konrads har strukit sig. Tack, fru talman. Jag har ingen anledning att misstro att statsrådet är övertygad om att ingen påverkan har skett från departementet. Det vill jag tydliggöra. Men samtidigt så tänker jag att om man är socialminister och bilden i media sätts utifrån ett mejl som tillförordnade generaldirektör har skrivit till sina medarbetare, där hon beskriver att departementet försöker påverka myndigheten, så måste man ju som statsråd bli upprörd. Alltså, varför skriver hon ett sånt mejl, och vad är det för bild som sätts nu utifrån det här mejlet i media? Vilket gör då kanske att många myndighetsanställda känner att de kanske inte har möjlighet att lämna ut offentliga handlingar i framtiden. Och av den anledningen, jag har ställt frågan nu 2-3 gånger, fanns det någon kontakt med tillförordnade generaldirektör varför hon hade uttryckt sig på det sättet? För det har ju gjort att hela mediebilden har satts till att departementet har försökt påverka myndigheten. Och det i sig är ju oerhört allvarligt för hela offentlighetsprincipen i Sverige, inte mot andra departement också.
Så frågan kvarstår, har statsrådet eller departementet tagit kontakt med tillförordnade generaldirektör och ställt frågan, varför har du uttryckt det på det här sättet? Tack. Tack. Och då Lars Pyss, Moderaterna, också har strukit sitt avslutande inlägg, så går ordet för ett avslutande inlägg i den här interpellationsdebatten till statsrådet Annika Strandhäll. Varsågod. Tack, fru talman. Och jag skulle vilja börja med Maria Malmer Stenegards inlägg. Att frågan inte tas på allvar, det är ju nämligen inte med sanningen överensstämmande. Jag har varit enormt tydlig med att offentlighetsprincipen är helt grundläggande i Sverige. Och att när de här uppgifterna också nådde mig så har jag naturligtvis satt mig in i exakt vad det är som kunde ligga bakom. Och som då har gjort att den här situationen har uppstått. Jag har redogjort för det alldeles precis här nu i den här interpellationsdebatten. Och beskrivit hur det handlar om en tjänsteman på Socialdepartementet som har regelbunden kontakt med generaldirektören på Försäkringskassan. I det här fallet så handlade det om att det förekom i media minnesanteckningar som vi inte kände igen på Socialdepartementet med Socialdepartementets logga på. Då är det väl väldigt naturligt att det tas en kontakt från departementets sida med generaldirektören för att klargöra vad det är som har lämnats ut. När det så att säga ser ut som att det skulle vara gemensamma anteckningar med Socialdepartementet. Och vi kan konstatera att det inte är så. Jag skulle vilja säga att det är att ta frågan på stort allvar. Och också säkerställa från min sida att precis situationen har hanterats på ett sätt som är enligt boken i det här fallet. Och att samtalet har förts i en ton som inte, åtminstone från vår sida, har uppfattats på något märkligt sätt. Självfallet är det också så att frågan var rest med den dåvarande tillförordnade generaldirektören i samband med att de här uppgifterna kom fram. Och att vi diskuterade detta. Hon också har redogjort i media för hur hon uppfattade situationen och det mejl som hon skrev. Jag har inga andra uppgifter än detta. Och som sagt var jag välkomna KU:s granskning. Tack. Tack. Debatten med anledning av interpellation 244 var Arin Karapet, Moderaterna, påtryckningar mot Försäkringskassan. Interpellation 246 av Maria Malmer Stenegard, Moderaterna, påtryckningar mot Försäkringskassan. Interpellation 247 av Åsa Konrads, Moderaterna, påtryckningar mot Försäkringskassan. Interpellation 248 av Mattias Karlsson i Luleå, Moderaterna, påtryckningar mot Försäkringskassan. Och interpellation 251 av Lars Pyss, Moderaterna, påtryckningar mot Försäkringskassan.